Martin. Jag tycker han borde ha tittat tillbaka någon gång. Han försöker gå med ändå. Och vinner han det här, att då blir jag så fruktansvärt imponerad. Men Rodriguez har ju så högt tempo. Han hänger kvar. Han hänger kvar, Rabottini. Det är bara 200 meter kvar. Ska han ändå kunna spurtslå Joaquim Rodriguez? Vilken final! Nu måste han försöka passera. Han försöker först på innen. Och Rodriguez har ju mer krafter kvar förstås. Rabottini kontrar! Han kommer nog förbi! Han gör ju det! Och han vinner ändå etappen som det ser ut. Han vinner ändå. Det är ju helt makalöst. Det var det värsta jag har sett på länge. Det var det värsta jag sett på länge. Det trodde jag aldrig att han skulle orka gå med. Rodriguez. Vilken final på den här etappen. Helt galen alltså. Helt galen. Lozada mål 20 sekunder. Henao 23 sekunder liksom Basso. Och då har vi Kreuziger i mål. Och sen är det, som vi såg, André Nieve. Här har vi Churruca. Och här har vi Heschedal som blir av med totalledningen igen.